så kommer vi gå in i isproduktionen. Och sen efter det så tittar vi även in i ett förråd där det finns en del strukturer som man kommer sätta in i ishotellet så småningom. Då, ja, allting som inte tål minusgrader, kaffe och läsk och sånt där som de säljer. Det kan de inte ha stående i ett vanligt förråd i och med att det är kallt i hotellet. Och då har de den här containern för att hålla lite värme där inne. Annars har de ju vodka så den tål ju några minusgrader, så det är inga problem. Det är beredda på att bli begravd där, det är verkligen. Det är lite ofärdigt fortfarande. Men man har ändå börjat förbereda ganska mycket. Hålla tummarna att det där sitter där och lockar. Men du har hjälm å andra sidan. Det håller mycket på. Det här är ju ett helt block. Alltså det är storleken på ett vanligt block som har lyft upp från älven. Alltså du kommer från älven allihopa? Jajamän. Ja. Vi har plockat 5000 ton is i år. Alltså. Oj. Och en del av det använder vi upp på fällen. Du får titta in lite grann i rummen. Det är samma storlek på dem. Det finns lite olika isblock och sånt där in i rummen. Men det är ingenting som är färdigt än. Vad kostar det på rummen? Alltså per natt? Det börjar kring 1000 lapp per person och natt. Inte för de här rummen, för de här kostar kring 2000. Det ser man även att den här ingången, den har man bara sågat upp med en motorsåg nu. Alltså man har byggt hela korridoren, sen har man sågat en ingång med motorsåg. Och det som kommer hända sen under hela säsongen är att den här snön kommer att packas mer och mer. Och det blir lägre och lägre och lägre. Och till slut så måste man hämta motorsågen igen och såga en ny ingång. För att den här ingången kommer att hamna här någonstans. Halvåret för att tillverka isglas som man kan skicka till hela världen. Alltså, vi har dels en isbar i Stockholm och Köpenhamn, men sen finns det även i London, i Tokyo, i Shanghai och på en del andra ställen ute i världen. Så vi tillverkar, varje dag tillverkas upp till 5-6 tusen isglas som man exporterar. Det är sånt som vi kommer att titta på sen, det är det man jobbar med när man inte jobbar med att bygga upp hotellet. Annars är det som glas, alltså man kan titta rakt igenom blocket. Näsan och munnen och huvudet här. Men för att de här ska kunna... Ja, den står lite så här. Nej, va? Får inte gå för djupt då. Ja, sådär. Ser liksom hur fort det går. Någon annan? Men sen använder vi även ungefär 1000 block för att bygga upp ishotellet. Av de här ballongerna som skickas upp från S-range. Det här, själva ballonghöljet, det är ungefär som en kraftig plastpåse. Ni kan komma fram och känna på det här så småningom. Och det som finns här, det kallas för flight train. Jag vet inte, det finns ingen bra översättning, men det är i alla fall allt som hänger under ballongen. Och närmast ballongen finns ett lås som man kan påverka med en radiosignal. När man har genomfört flygningen så skickar man en signal och så öppnas låset. Nyttolasten med all utrustning faller ner. Och där finns det då fallskärmar som bromsar.
Och på flaggstängerna kan man då se ett antal utrikiska flaggor. Jag kan se att det är Kina, Tyskland och eventuellt Storbritannien. Iväg på ut på ballongplattan som man kallar det. Den här ytan motsvarar 40 fotbollsplaner. Rakt framför oss har vi kontrollstationen för telekomsatelliterna som alltså finns parkerade 36 000 kilometer över ekvatorn. Okej, är ni redo? Och nu ska jag säga en sak, det här är en arbetsplats så att vi ska hålla ihop och ni ska kanske inte snacka så mycket, men ja, ni förstår vad jag menar. Kom in. Om ni tittar efter den väggen så finns det en bildserie som visar uppskjutning av Maxus-raketen. Det är 2 sekunder mellan första och sista bilden. Så det är häftiga grejer. Tjena. Per Baldemar, han är ansvarig för raketuppskjutning. Jag hörde att du sa att det är i blockhuset och det här är ett skyddsrum. Och det är till lika rummet bredvid är ett skyddsrum. Vi befinner oss nu ungefär 100-120 meter ifrån rampen. Så att skulle det hända någonting liksom oönskat på rampen så är vi rätt bra skyddade i alla fall här inne. Vi är nog bäst skyddade på hela basen skulle jag tro. Så vi skulle klara av att raketen detonerar direkt. Redan i rampen och vi skulle ta. Det här är raketrampen för Maxus-raketen, den största raketen man skjuter härifrån och i Europa. Här får vi tillbaka grejerna när fallskärmen inte fungerar. Det här är alltså, då häller man ut experimenten ur säckar. Ja, okej. Okay. Vad är din uppgift här? Jag är chef över launch team som det heter och det är vi som fysiskt hanterar raketer och ballonger innan de ska iväg. Ja. Och hur kommer det sig att du hamnade här på S-Range? Alltså, ja. Jag började min karriär som yrkesmilitär egentligen. Och 93 hade man en olycka här som gjorde att man ville få in folk som tänker säkerhet. Vad krävs det för utbildning för att komma hit? Ja, i mitt fall så innebar det alla de militära skolorna som jag hade. Och sen, det vi kräver som regel är att man har fullföljt sitt gymnasium. Ja, och vad tycker du om det här med att man skickar upp privatpersoner nu då, det nya projektet? Jag är väl inte den största fanen av det. Jag tror väl att så länge det går bra så är det okej, va? Men börjar det hända olyckor då stänker det på oss väldigt negativt. Så jag är inte så jättepositiv. Inte odelat positiv till det, nej. Okej. Okay. Ja, men vad är det mest intressanta du har varit med om här på S-Range? Det är faktiskt ballongflygningar. Att släppa egna svenska ballonger. Det är mycket faktiskt roligare än till och med skjuta raketer.